Oavgjort Magnus och en poäng. Hur går tankarna så här efter slutsignalen mot Västerås? Nej, en ny tuff grej. Vi säkert sett på något positiva bit att vi kommer tillbaka två gånger och sånt, men vi har nog med chanser och möjligheter där vi slarvar lite i tekniken med mottagning och i avslutningsarbetet offensivt, och vi kan ju göra 4-5 mål kanske idag och ska ju avgöra matchen helt klart. Och sen är vi periodvis, vi ligger lite fel och inte får tag i pressen, så när spelarna börjar trötta så vi ändrar om lite och fick bett igen, och vi är bra nu, får bett i pressen och vi får tag i dem. Sen är det igen att det är två super enkla mål vi släpper in, och vi kan inte fortsätta sån, utan vi snackar bara om att vi ska prova hålla nollan, men det är två enkla bollar in bakom som vi får problem, och det håller inte. Är det de små individuella misstagen som kanske gör att det kanske inte blir en trepoängare i den här matchen? Nej, det är inte individuellt, det är kollektivt. Man snackar och ropar och täcka ytor, och det är ett kollektivt allting, från press och inte press så måste man falla av, och vi gör riktiga beslut tillsammans, så stora delar så är det ju bra. De skapar nästan ingenting, men vi blir för svaga eller för dåliga beslut, och då blir det mål emot. Vi har en trögare start på första halvleken och kommer in sen kanske efter 20-30 minuter. Var det lite så i andra halvleken också? Nej, jag tycker starta jättebra första kanske 4-5 minuterna. Sen är det väl lite fasta situationer som vi ger bort enkelt. Och sen blir det lite tufft i pressen. Det blir tufft för Malle som spelar ensam där. Så det är ju sättet vi spelar. Vi ändrar om till 2-4, sen 5-3-2 på slutet. Så vi fick ännu mer bett i pressen. Men vi vann ju bollen tillräckligt många gånger i riktiga lägen. Sen klarar vi inte kvalitetsmässigt att sätta in. Och vi är bra på fasta, både defensivt och offensivt, som jag jobbar mycket med. Men igen då, så nickar vi över och ribban och allting istället för det mål. Och det är kliniskt som måste bli bättre. Och det är ju inte bara otur, utan det är också att vi måste jobba vidare med att bli ännu bättre. Hur skulle du säga att de offensiva möjligheterna såg ut i matchen idag? Ja, det var jättemånga chanser, jättemånga bra möjligheter som vi kanske bommade sista passningen, tappade medtagningarna etc. Då slog dåliga inlägg och sånt där. Men det är igen då, vi skapar ju absolut nog för att vinna matchen. Hur känns en enpoängare i dagens läge? Nej, det är tufft. Det rinner ju iväg matcherna för oss. Att det här är ju absolut, med tanke på hur det kändes och vad vi skapar, så är det ju här en trea som skulle ha varit. Så det känns jättetufft. Match redan nästa helg mot Örebro hemma. Hur viktig blir den matchen? Ja, den blir viktigare ju längre det går. Så att det är viktigt att hålla spelarna, att de inte känner att det brinner för mycket. Utan de må ut och köra och lita på det de gör ute. Och vi spelar ju bra, bara justera ett par ting och välja riktiga spelare på plan. Och sen ha tro på det vi gör, för att vi är i väldigt bra offensiv, skapar mycket och gör mycket mål just nu. Så att igen, det här defensiva som vi må pröva stänga igen i en gammal match.